Är det hanter med bollen? Ja. Jag fick framme. Ska vi gå på? Ja. Fan, jag fick inte på hots på dig. Jag har fått på hots på jag dig. Jag har en kul. Jag har hots på dig nu. Han försöker gå in på CS. Ja, jag är över dig, Lappan. Jag är över dig. Va? Nu kommer trappen. Jag är stunnad. Healen sover medan han stunnade mig. Jag är disoriented. Det är damage mig fortfarande. Jag är disoriented. Kan jag få fera? Slipad! Jag gör såhär. Men det är lugnt. Ut igen. Silence på healen. Stund på han. Nähä. Okej. Okay. Han blir inte stund. Han jagar fear på mig. Längre mig på mig så borde det vara inte. Sarmar paladin. Skatter. Silence. Fan är det någonstans? Vart är den? Stunna allt. Fearad. Du poppar en cooldowns. Editörer. Ja, tack. Vad är det Victimin. Sting på healen. Scatter trap. Kan jag få den? Nej. Du, det var med på The Terran. Jag har stun på hanten i alla fall. Och mycket damage på. Vi sitter och stun. Line up mig. Du linar mig och sitter på andra sidan. Jag kan inte röra mig. Jag har stun om 5. Silence på healen. Han är låg som fan. Han är där.